Strindberg sökte ständigt nya konstnärliga uttrycksformer. Med sitt nyfikna sinnelag var det naturligt för honom att även pröva den unga fotokonsten. Under 1800-talets senare hälft var det inte ovanligt att konstnärer och författare utnyttjade kameran med stor färdighet. Bland författarna kan nämnas Lewis Carroll, Émile Zola, Arthur Rimbaud och George Bernard Shaw. Få var dock lika nyskapande och mångsidiga som Strindberg. Hans fotografiska register omfattar naturalistisk observation, självbiografisk dokumentation, naturvetenskapliga studier, reflektioner över optikens lagar och kulta försök att fånga andra dimensioner av verkligheten och psykologisk porträttkonst. Tidvis var han rent experimentell. Astronomisk fotografi och färgfotografi var också frågor som upptog honom. I augusti 1886 kom Strindberg över ett nummer av Le Journal Illustré där det fanns en fotointervju, en av de allra första i sitt slag. Det var fotografen Félix Nadar som fotograferade kemisten Chevreul om konsten att leva i 100 år. Och det som är unikt med den här fotointervjun är att det fanns en serie fotografier där man kunde följa intervjuns förlopp. Man kunde se Chevreul, hans varierade ansiktsuttryck och hans galliska gestik mellan tagningarna. Och så var varje bild åtföljd av ett utdrag ur intervjun. Strindberg, han blev inspirerad av det här fotoreportaget och tänkte göra samma sak själv. Så att han med sin nyinköpta kamera så fotograferade han sig själv i en serie realistiska situationer. Och han tänkte också att man skulle göra ett ljusalbum, ett ljusstrycksalbum av det här. Gärna som julbok, vilket han erbjöd sin förläggare Albert Bonnier. Bäste herr Bonnier, med dagens post avgick ett koli på stall innehållande 18 impressionistfotografier med text utförda av min hustru som ber mig negociera affären om den är möjlig. Fotografierna framställer den gruvliga kvinnohataren August Strindberg. 18 realistiska situationer. Idén tagen efter Chevreul-numret. Bilderna är då som synes icke några prov på vackra fotografier, utan vad de givar sig ut för. Bilderna togs med en nyinköpt kamera, von Schlichts blitzkamera, som Strindberg kallade för blixtkameran. Den var dyr och relativt snabb för den tiden. Det var inte en kamera med en blixt, den var inte uppfunnen ännu. Idén om en bok förkastades av Bonniers. Förmodligen skulle priset bli för högt. I brevet till Albert Bonnier uppges Siri Strindberg vara fotograf. Och det har av tidigare forskning tolkats som ett trick av Strindberg för att få ut ett nytt arvode eftersom han stod i skuld till Bonnier. Det återstår i så fall att förklara varför Strindberg även senare anger hustrun som fotograf. Vi vet i själva verket väldigt lite om hur fotograferingen gick till i praktiken. Ingenting hindrar att det ibland var Siri Strindberg och ibland Strindberg själv som skötte avtryckaren. Han kan också, åtminstone några tagningar, har använt sig av självutlösare, något som dottern Karin uppgivit. Det förefaller dock sannolikt att Gershaus-sviten tillkommit som ett lagarbete där Strindberg främst koncentrerar sig på bildernas iscensättning. Det är uppenbart att för Strindberg var modellen huvudsaken och fotografen av underordnat intresse. Och istället för att fokusera på vem som tryckte på knappen tycker jag att vi ska uppmärksamma vilket utmärkt lagarbete det är. Strindberg betraktade sig i mitten av 1880-talet som naturalist i Zolas anda. Zolas berömda definition om konsten som ett hörn av verkligheten sedd genom ett temperament kan ju tolkas på olika sätt. Man antingen på ett hörn av verkligheten eller sedd genom ett temperament.
så att tyngdpunkten kunde förskjutas från det ena till det andra. Strindberg kastade sig huvudstupa i den vetenskapliga litteraturen och inte minst den psykologiska facklitteraturen, och kände att författarens uppdrag, det var att producera mänskliga dokument. Han började studera kliniska psykiatriker som Ribot, Charcot, Maudsley och Bernheim. Av Ribot så lärde han sig om jagets komplexitet och föränderlighet. Ribots beskrivning av personligheten inspirerade honom till långa självanalyser, och det genomsyrar också Tjänstekvinnans son och Fröken Julie inte minst. Och han blev också medveten om vad man skulle kunna kalla för själens komplexa intertextualitet, någonting som han utvecklar i förordet till Fröken Julie. Där skriver han att han har skapat moderna karaktärer, konglomerater av det förgångna, kulturgrader och pågående bitar ur böcker och tidningar, stycken av människor, avrivna lappar och hällaskläder som blivit lumpor, alldeles så som själen är hopflickad. Sedan han fått avslag från förlaget skickade Strindberg en omgång fotografier till vännen och tidningsmannen Edvard Brandes. Ett av dem är ett foto där Strindberg är förklädd till russisk nihilist. Vi vet inte om den här järva och roliga kommentaren kommer från Strindberg eller från radikalen Brandes, för det är endast Brandes brev som är bevarat. Förmodligen rör det sig om det foto där Strindberg uppträder i en igenknäppt vinterrock och persianmössa ute på sin balkong med en kyrka med lökkupol som fond. Samma fond förekommer i flera i Bonniersviten. Men där görs inte den här politiska kopplingen. På nyåret 1887 skickade Strindberg en serie om 16 fotografier till Gustav av Geijerstam, vän och författare. De var inte tänkta för publicering, och de bilder som Strindberg skickat till Geijerstam, de är mera privata i karaktären. Bland annat är det flera bilder på familjen, på barnen. Det finns kommentarer precis som i bilderna till Bonnier, men det är mer till privat karaktär. Ett av de mest kända fotorna är då det foto där Strindberg uppträder med florett redo till strid. Kom nu jävlar så ska vi slåss. Strindberg tog de här självporträtten när han bodde tillsammans med sin familj i Gersau i Schweiz vid Vierwaldstättersjön. Det är som sagt realistiska situationer. Vi ser Strindberg vid sitt skrivbord med det kanske hotfullt tomma pappret. Vi ser honom i trädgården där han försöker lära döttrarna trädgårdsskötsel. Vi ser honom vid spelbordet, spelandes backgammon med hustrun. Och vi ser också absintflaskan i bakgrunden. Oktober 1892, efter en väldigt segsliten och uppslitande skilsmässa från Siri von Essen, slår sig Strindberg ner i Berlin. Där börjar han umgås med andra skandinaviska konstnärer och författare och även tyskar. På en krog vid Unter den Linden, som Strindberg skämtsamt kallar för Svarta grisen, som Schwarzen Ferkel.
Han har fått svårt att skriva skönlitteratur och ägnar sig ganska mycket åt naturvetenskap efter eget huvud och åt måleri och fotografi. Jag har tänkt att slå mig ner som fotograf för att rädda min talang som författare, skriver han i ett brev. Från Berlintiden så finns det ett foto där Strindberg är teatraliskt uppklädd med en pelerin med uppfälld krage. Han framträder som en irrande själ. Strindbergs blivande andra hustru, Frida Ohl, kallar honom för flygande holländaren. Vi känner igen det här fotot också, som kan ha varit förlaga för Christian Krogs berömda porträtt som numera hänger på Ibsenmuseet i Oslo. Strindberg blev upptagen av en idé att försöka fånga människors själar i porträttfotografiet. Och det lönade sig inte med fattigt folk, utan det skulle vara rikt folk. Han utvecklade den här idén till Adolf Paul, författarkollegan. Höga priser naturligtvis. Till det blir så kallade psykologiska porträtt. Tages utan lins, endast pappskiva med hål i och under fortsatt suggestion av Strindberg. Han har komponerat åt sig åt en historia, skriver August Paul, innehållande alla möjliga sinnesstämningar. Denna läser han upp tyst för sig själv under det han stirrar på föremålet, som naturligtvis reagerar på alla stämningar den starkare Strindberg tvingar honom igenom. Och så får han hela karn på 30 sekunder. Det här med psykologiska porträtt och suggestionens makt. Alltså framförallt det här med suggestion, det hade ju Strindberg använt sig av i sina naturalistiska dramer. Fröken Julie naturligtvis, men också i Fodringsägare. Vi vet inte om det här fotot från Berlin verkligen är taget av Strindberg, men det bär omisskännlig prägel av Strindbergs komposition och idé. Det skulle dröja ända fram till 1906 innan Strindbergs idé om det psykologiska porträttet kunde förverkligas. I hans självporträtt från det här året är miljön frånvarande. Bilden domineras av det mjukt belysta och modellerade ansiktet som upptar hela bildytan. Porträttet är taget av den egenkonstruerade så kallade wunderkameran, som var en meter lång och försedd med en enkel bikonvex lins med minst 30 cm brännvidd. Taget från en kikare för övrigt. Och kameran krävde en enorm exponeringstid, cirka 300 sekunder. Med konventionell måttstock så är fotot inte helt lyckat, men Strindberg kunde bortse från det när han kommenterade bilden. Jag bryr mig inte om mitt utseende, men jag önskar att folk ska kunna se min själ, och den framträder i dessa fotografier bättre än i andra. Det finns ett eller möjligtvis ett par fotografier från den här så kallade wunderkameran. Däremot så fortsatte Strindberg att arbeta med så kallade psykologiska porträtt. Och det var på Strindbergs inrådan som den professionella fotografen Herman Andersson fotograferade med konventionell kamera konstnärer i det så kallade konstnärsförbundet, bland annat Rickard Berg och Andersson, Carl Larsson, ja, prins Eugen bland annat. På det här sättet med en rätt anonym miljö där ansiktet dominerar i bilden. Strindberg hade tidigt vetenskapliga ambitioner. Han provade på flera vetenskapsgrenar med stor nyfikenhet och med uppslagsrikedom. Hans
intresse för naturvetenskap, den fördjupades under arbetet med romanen I havsbandet 1890. Och då blev det en lidelse, kan man väl säga. Han hyste stark misstro mot etablerad naturvetenskap. Och han gjorde experiment för att visa till exempel att svavel och kväve är sammansatta ämnen och inte grundämnen som kemisterna ansåg. Och bortom svavlet och kvävet så hägrade guldet. Under ett par år konstruerade han metoder för guldtillverkning. Alkemi var på modet i Europa vid den här tiden i reaktion mot den tidens materialism. Och i Paris fanns det exempelvis 50 000 aktiva alkemister vid den här tiden. Man försökte inte göra guld för att bli rik, utan som en sorts andligt kunskapssökande. Strindbergs ambitioner var mera dock vetenskapliga än alkemiska. Strindberg hade stort anseende bland alkemister. 1896 skickade han in guldprov till tidskriften L'Initiation och redovisade sin metod i artiklar på franska och tyska och svenska. Bland annat enligt den torra och våta metoden. Redaktören för L'Initiation, Dr. Papy, han kunde bekräfta riktigheten i Strindbergs experiment genom egna kontrollexperiment. Hans naturvetenskapliga experiment präglades av idén om naturen som ett stort och slumpmässigt logiskt konstverk. Han utgick från föreställningar om ett urämne vars olika former slumpmässigt övergår i varandra. I Antibarbarus från 1894 så redovisar Strindberg sina kemiska och alkemiska försök. Det är hans viktigaste vetenskapliga bok och en krigförklaring mot den etablerade vetenskapen. Strindbergs budskap går ut på att etablerade vetenskapliga föreställningar eller sanningar kan vara falska. Vi kan varken lita på dessa eller våra sinnesintryck eller på de tekniska instrument som vi har till vårt förfogande när vi iakttar världen. I Antibarbarus, Sylva Sylvarum och Jardin de Plantes och i sina artiklar i tidskriften L'Initiation sätter Strindberg den osäkra subjektiviteten och den förmenta objektiviteten mot varandra. Han skriver: en generation som haft mod att avskaffa Gud, att krossa stat och kyrka, samhälle och seder, böjde sig ännu för vetenskapen. Och i vetenskapen, där friheten borde härska, gällde lösen, tro på auktoriteten eller dö. I en artikel med rubriken Himlen och ögat i tidskriften L'Initiation så frågar Strindberg hur världen ser ut för sig, oberoende av betraktarens vilseledande öga och dess konstruktion som gör att vi ser solen och månen runda. Han beskriver sina experiment med fotografering utan lins eller kamera. Under en vistelse hos Frida Ohls släktingar i Dornach vid Donau 1893-94 så fotograferade han månen och himlakroppen. Detta gjorde han med en kamera utan lins och ibland utan kamera. Plåten riktades helt enkelt ett par minuter mot stjärnhimlen. Den kunde även exponeras direkt liggande i framkallningsvätskan. Och det som så framträdde tolkade Strindberg som den korrekta bilden av stjärnhimlen. Han kallar de här bilderna för celestografier. Och experimentet det syftade till att avslöja vår världsbild som en synvilla beroende på ögat och dess konstruktion. I ett brev som Strindberg skrev 1893 till vännen Bengt Lidfors så står det: och en klar natt utan måne eller störande ljus riktade jag min plåt mot Orion såsom var den mest ökända av himlarnas härskara. Efter ett par minuters exposition la jag plåten i framkallaren och erhöll som direkt resultat
En yta full av ljusa prickar av olika storlek. Men utan att jag kunde hopställa någon Orions trapets, vilket jag ej heller väntat. Strindberg skickade in sina fotografier, sina celestografier till Franska astronomiska sällskapet. Och bilderna behandlades vid ett möte i sällskapet och han blev invald som ledamot. Det finns 16 bevarade celestografier i Strindbergs arkivet i Kungliga biblioteket. Och de 8 av dem har baksidestexter på franska. Så det är förmodligen de som han skickade in till Franska astronomiska sällskapet. Vad är det då vi ser på de här celestografierna? De svarta eller mörkt jordfärgade bilderna som så småningom framträdde, de är överströdda med myriader av ljusare punkter, vilka Strindberg uppfattade som stjärnor. Visst liknar motivet ofta ett nattligt himmelsceneri, ibland med skira slöjor av blåaktiga fällningar, ibland med rostbrunt oxiderade fläckar som kan associera till interstellära stoftmoln eller bara till vanliga jordiska skyar upplysta underifrån. Är det stjärnor eller endast en ojämnt framkallad yta täckt av slumpartade mikrooxideringar av silver? Sommaren 1894, ungefär samtidigt med celestografiernas tillkomst, skrev Strindberg sin berömda uppsats Nya konstformer eller slumpen i det konstnärliga skapandet. En uppsats som på ett märkligt sätt föregriper tänkandet 30 år senare i det första surrealistiska manifestet. Om man tillämpar Strindbergs tankar om en automatisk konst och slumpens inverkan på hans egna celestografier kan vi se dem som konstverk skapade av slumpen. Ständigt nya och förändliga för betraktaren. Näraliggande celestografierna och likadeles märkliga är Strindbergs fotogram av kristallisationer, till exempel isblommor från åren 1892-96. På glasskivor som han utsatte för värme eller kyla fick han olika saltlösningar att kristalliseras och resultatet kopierade han sedan på fotopapper direkt från objektglas. Något som måste ha varit komplicerat, framförallt ur temperatursynpunkt. Det som framförallt fascinerade Strindberg var kristallbildningar som i sin formvärld tyckte härma levande materia. En flora av gräs och lavar och ormbunkar. Fotohistoriskt sett är de här experimenten märkliga. Fox Talbot, en av fotografins föregångsmän, gjorde i slutet av 1830-talet liknande fotograferingar av löv, spetsar och andra föremål som han la direkt på ljuskänsligt papper. Metoden, som var en av de första i fotografin, kom sedan att vila ända fram till 1920-talet då målarna Man Ray och Laszlo Moholy-Nagy tog upp Strindbergs idé och fann att den uppenbarade nya och fascinerande formvärldar utan att vara direkt inspirerad av Strindberg, ska jag säga. Strindbergs syfte med fotogrammen var troligen inte enbart att dokumentera en iakttagelse. Bakom låg också säkert tanken att han ville bevara och vidarebefordra en obeständig företeelse som i hög grad tilltalade hans konstnärliga fantasi. En annan artikel i L'Initiation har rubriken Sur la photographie en couleur direct, eller om direkt färgfotografi. I den här artikeln redogör Strindberg för sina iakttagelser hur färger framträder vid framkallning av fotografier, men försvinner vid fixeringen av dem. Han beskriver ett experiment där han har ersatt objektivet med ett diafragma som han genomborrat med en nål och där han låtit jodångor vara med redan när bilden exponerades. Tankegången bakom experimentet är att ingen apparatur ska hindra det naturliga förloppet och att den kemiska reaktionen blir kraftigare om ingen tid passerar mellan exponering
och framkallning. Strindberg medger visserligen att experimentet misslyckades. I manuskriptsamlingen Gröna säcken i Kungliga biblioteket finns ett folioark med anteckningar som handlar om att fånga solljuset på papper. Guld är solljuset fotograferat och fixerat. Sista ordet på sista raden på sidan är aurum, vilket är latin för guld, förkortat AU. Kanske det är lösningen på hans alkemiska studier. Guld är solljuset fotograferat och fixerat. Många av hans naturvetenskapliga anteckningar i den så kallade gröna säcken syftar till att belägga samband och överensstämmelser i naturens mångfald. Gröna säcken syftar på den kappsäck av tyg som Strindberg hade med sig utomlands och där han förvarade sina manuskript. När han kom tillbaka till Sverige igen så köper han Åtvidabergskartonger och ordnar sitt material, sina anteckningar, ämnesvis, optik, kemi, alkemi med mera. Strindbergs naturvetenskapliga produktion och experimenterande bygger på att Guds signatur går igen i skapelsen. Genom att olika delar liknar varandra i växtriket, människor och djur. Och att skapelsen tycks uppbyggd av tal. Detta är särskilt märkbart i astronomi, kemi och geologi. Under sin sista fotograferingsperiod 1907-8 försökte sig Strindberg återigen på att dokumentera himmelsfenomen. Under sina morgonpromenader hade han lagt märke till återkommande molnformationer och identiska. Med kamerans hjälp försökte han dokumentera dessa fenomen som han såg som luftspeglingar, hägringar, skuggprojektioner av platser på jorden som vi icke känna. Bland annat tycker han känna igen Alperna och Bryssel i molnen. Från samma tid finns också en märklig trippelexponering bevarad. Hur ska man då se på Strindberg som fotograf? Var han en framsynt pionjär eller en naturvetenskaplig dilettant? Det är ungefär samma frågor som vi ställer oss inför hans måleri. Och det är ingen tvekan om att måleriet och fotografiet upptäcktes under 1960-talet på Galleri Observatorium i Stockholm och på Uppsala slott och senare på Moderna museet. Då, på 60-talet, var det uppståndelse kring Strindberg och han såg som föregångare som till abstrakt expressionism och informellt måleri. Bilden av en valhänt amatör förvandlades till bilden av en framsynt modernist. Strindberg får ibland sin hemmagjorda teknik att tjäna sina egna syften. Vad säger oss Strindbergs fotogram och cellografier idag? Och hans psykologiska porträtt. Varför är de intressanta? Kanske ska jag låta bergsbestigaren George Mallory få sista ordet. På frågan om varför han ville bestiga Mount Everest svarar han because it's there. Kanske är det likadant med Strindbergs experimentbilder och psykologiska porträtt. De finns där. Öppna för tolkning. Thank you.